Välkomna mina damer och herrar till en ny serie MyPlayer. Jag har varit borta länge, jag vet. Jag har inte haft tid, men jag har inte slutat med YouTube. Och jag uppskattar fortfarande era kommentarer för att ni skriver till mig fortfarande på Instagram och så vidare. Men alltså jag har inte haft tid, det är liksom... Jag ska göra en annan video och berätta om det. Men jag vill i alla fall få ut på FIFA 20, för jag spelar knappt, jag hinner knappt spela någonting. Så vill jag i alla fall få ut en serie. I alla fall med en säsong på MyPlayer med Christian Aid då, alltså jag igen. Där vi är i IFK Göteborg som vanligt, det är liksom en gammal klassiker. Och så får vi se var vi hamnar. Vi kanske kör fler säsonger, jag vet inte. Och jag vet inte hur ofta jag kommer kunna ladda upp. Men tanken är i alla fall minst en gång i veckan, men jag vet inte, vi får se. Nu ska vi i alla fall köra, hoppa in i den här... episoden, och jag hoppas att ni kommer tycka om det. Och skriv vad ni tycker. Nu kör vi. Svårighetsgraden, jag kör på Ultimate. Inte ens Legendary utan Ultimate. Så vi ska se hur det går, det kommer bli tufft. Men så är det, det är tufft att vara fotbollsspelare, särskilt som ung spelare. Så nu kör vi, där har vi Christian Aid tillbaka på toppen. Hur länge sedan var det inte vi har sett det här. Och som ni ser där, svårighetsgrad Ultimate, jag vet inte hur det kommer vara på MyPlayer, men nu kör vi. Det här var så länge sedan. Vi är tillbaka. 2020. Ny serie. Och jag är så sugen på att vara tillbaka. Det var länge sedan. Det var länge sedan. Och jag ser fram emot det. Alltså jag lovar, om jag hade haft tid, jag hade kunnat lägga upp varje dag. Men det är annorlunda nu när man jobbar. Som ni kommer ihåg, mina äldre subscribers, de visste att jag pluggade. Att jag studerade. Och nu har man ju fått jobb. Och med tanke på att man är läkare nu och det är coronagrejen som pågår. Det är liksom inte, det gör inte det hela mycket enklare. Ska vi vinna den? Vi har inte gjort någonting i matchen ännu. Nej, det kan inte vara redan mål igen. Så det är så mycket nytt i detta FIFA. Jag har försökt spela lite när det kom ut. Men det var det bland det svåraste jag varit med om. Det var så svårt. Haft tid att lära mig det heller. Ja, nu kommer de där. Och det var det första skottet för matchen. Lägg den till mig här. Kom igen då! Ja! Christian skjuter in den! Oj, istället är det de som kontrar där. Ja, han kan skjuta! Han lägger den! Och det är redan 1-0. Vi ligger under. Sicket dåligt lag alltså. Det är inte bra. Nej! Men, hur konstigt spel att man snubblar så där. Hoppa över honom. Det är ingen som vägrar gå på nu. Ja, det kommer bli mål igen. Och vi har redan börjat med allt BS som detta spel tar med oss alltså. Alltså det här är Ultimate och de blir asbra de här motståndarna, men mitt lag är fortfarande lika dåligt. Titta på dem. Det ser ut som cirkus på plan. Vi kan inte ens bryta bollen, det kommer bli mål. Spela upp den. Men vi har redan börjat. Jag orkar inte med det här. Nej, man får försöka ta initiativ lite, men det där är ju fullständigt värdelöst. Vi har inte gjort någonting, vi vet inte ens färgen på kläderna på deras målvakt. Så dåligt har vi spelat. Ja, det är över alltså. Ja, jag höll på att fixa min stol. Alltså, det här går inte. Ja, det är fjärde nu. Det är redan fjärde. Ja, vi behöver inte ens ha en målvakt. Han gör ju ingenting. Lägg det! Skjut då! Nej, men du skojar! Så dåligt! Nej. Första räddningen, så dålig målvakt. det kommer bli mål ändå nu. Där har vi det. Det är mål nu. Han höll på att göra självmål alltså. Han satte mål därifrån. Okej, vi har lärt oss, vi ska inte spela på Ultimate. Åh, det är mål, där kommer den. Vi har sån tur bara. Det är allt vad vi har. Vi kan slopa det här, Christian gjorde en bra match. Men det går inte att vara bra själv på fotboll utan ett lag liksom. Så, nu ändrar vi det här, det funkar inte så. Så där mina damer och herrar, nu möter vi FC Botoshani kanske det uttalas. Vi har sänkt svårighetsgraden. Inte för att jag vill, men det funkar annars inte.
Är det någon annan som spelar My Player och det ser ut så här konstigt? Ja, det ser så awkward ut så det är inte sant. Där då! Kom igen! Lägg den! Ah! Skjut! Nej! Fan till! Ah! Ah! Första riktiga chansen för Christian kommer där. Ja, nu börjar det likna något. Kom igen! De spelar så grymt annars. Motståndarlaget alltid. Ja, alltså det hade inte förvarat mig om det hade blivit mål där. Helt ärligt. Så highlighten på denna videon, eller alltså höjdpunkterna, det kommer vara jag som bara klagar på detta spel. Fri liksom. Mycket bra spel! Och de skjuter! Så fort vi får en chans, vi måste skjuta. För att det här spelet, jag litar inte på mina medspelare. Nej, det är redan ett mål. Kolla mitten. Deffa! Vilken pass. Det är fint spelat. Låt oss titta på det här målet då. Det är komedi hela det här. Vad har vi gjort för att förtjäna det här? Lägg den snälla. Ja, kom igen! Yes! Det är så himla gött! Ett mål, ett enda mål lyckades vi göra. Kolla där, gul och blått armband. Det ska föreställa Sverige så att hela världen vet vilket land det är som Christian representerar. Kolla, här kommer vi i reprisen. Första målet som Christian gör kommer i den första episoden. Supertalangen Christian är, kolla vad glad han är. Han bara, titta här på tv. Jag trodde inte ens det var möjligt att få till ett mål ens. Han bytte ut mig, hur vågar du? whatever. Simulate the rest of the match. Gör alltid det. Det är större chans att laget gör mål än att titta på det. För vårat lag kan inte spela. Det blev 3-2 alltså. Jag sa ju det, de gjorde mål. Christian är redan trött. Han har kört 3 matcher. Den tredje matchen vill förbundskapten att vi ska köra på ändå. Awkward football. Kom igen nu vet hela världen vem Christian är i alla fall. Nej. Det där kunde ha blivit ett mål, men det är offside. Lägg den till mig. Vi går på direkt skott. Jag ville inte ta en touch. Jag finns här. Skottfinten. Och så skjuter vi. Det tog så lång tid att liksom komma i rätt position. Vet du vad jag inte gillar på det här spelet? Jag måste trycka typ X. Skottfinten, lägger den till honom. Skjut då! Yes! Kom igen! Så himla gött! Jag vet inte vem du är. Oviktigt. Det är bara bra att vi för det första leder. Och att Christian får en assist där. Kom igen, nummer 11. Kolla in Christian där, skottfintar. Jag trodde det var för dålig pass. Men det var riktigt bra gjort. För första gången i denna episoden så leder vi. Där då, fint. Kom igen. Han lägger in den där. Det kan bli. Oh my days, jag trodde det var ett mål. Han trodde inte heller sina ögon. Titta på det där. Målvakten hade inte en chans. Nej, det känns som försvaret är ute och sover. Nej, nu kommer de. Det ser giftigt ut. Det kan bli riktigt farligt. Ja, det är fint! Men straff, domman! Straff! Det är fint spelat och det är 2-0! Just det, är så gött alltså. Det är så himla gött. Jag har ont i halsen. Jag har inte ens skrikit jättemycket, men jag har klagat mestadels. Det är vad jag har gjort. Nej, det spelar ingen roll om de gör ett mål. Vi vill helst inte att de ska göra det, så behåller vi nollan. För en gångs skull. Bra. Vår första vinst, det kommer i vår första episod. Förbundskapten kan inte tro det. Matchen, det gjorde jag. En assist, men inget mål. 8,0 ändå, det var riktigt bra spel. Med tanke på detta så avrundar vi dagens episod efter 3 matcher. Vi ska se här nästa match är mot Sundsvall och det är någon cupmatch där. Och sen så är det liksom Allsvenskan som drar igång. Och det får vi se då i episod 2. Så jag hoppas att ni tyckte om episoden. Ni får jättegärna lämna en like. Dela det med era kompisar. Sprid gärna det här då, som bland de som ni tror hade tyckt om serien My Player. Och jag hoppas att vi kommer även ses i nästa episod. Och skriv gärna vad ni tycker, om något kan bli bättre, era åsikter. Skriv gärna vad ni tycker om
att jag är tillbaka. Och era önskemål, så får vi se vad vi ska göra. Men än så länge så får ni ha det så bra. Ha det gott.